de har ju fan så mycket svårare att ta bort sladd med och styra. Ja. De andra var ju fan så mycket lättare. Men jag tycker, alltså jag skulle kunna köra med de här. Åh, jävlar. Jävla svårare. Jo, de här funkar alla, men... Ja... En annan färg kanske? En annan... Flytta på er. En annan färg, plus... Att jag skulle typ vilja ha en motorcykel eller en fyrhjuling. Fyrhjuling känns mer som ambulans. Kör du. Fan vad du vinglar då. Ja, jag vet. Fan, du vinglar ju mer än min mormor för fan. Hon har aldrig testat det här spelet. Fan. Åh, vad fan. Fan, tog du en jävel innan? Jag skulle precis säga, tog du en jävel innan vi drog? Eller vad fan är frågan om? Och sen såg jag den där jävel. Ja, de är galna alltså. Ja, det är de. Jag vet inte vart vi ska nu. Jag bara fortsätt. Kör. Jag säger till. Vi jobbar ju med en larm in i stan nu. Ja, men då får vi ta det. Vi måste ju fan få träna. Vi måste ju få testa ambulanserna. Det är ju bättre att vi båda tar en varsin ambulans och åker upp. Än att vi tar en. Och den går sönder. Ja. Är de båda går sönder? Nej. Ja. Det enda som kan tänka hända, det är väl att min flyger över den jävla kanten som är på att flyga. För den här jäveln, den går att stanna, men det är ett helvete att snurra. Går bra för dig eller? Nej, jag trodde vi skulle upp där. Nej, rakt fram. Jag säger till när vi ska. Ja. Det känns som att den här går fortare än din. Jag har ju fan ingen jag har ju skadad motor för fan. Min går i 170 eller 170, 150, 160 nu. Bil i mitten. Wow, du är nära. Är du så långt bakom? Ja. Vad gör du då? Vi ska vänster här framme. Åkte jag fel nu eller? Rakt fram bara, rakt fram. Det är en parkering på vänster, en på höger och vi ska vänster. Efter parkeringen. Du ser mig va? Vänster. Är inte det den här? Ja, typ. Typ, ja. Den andra gick ju att sladda med de här kurvorna. Den här är lite farligare. Ja, den har ju grepp. Den här, ja. Eller den andra. Nej, den här. Vi är på fel sida. Den här kommer jag köra ihjäl mig på. Det gick inte lika fort med den här. Nej, det är inte samma ställe. Det är på andra sidan om vattnet. Wow! Hur gick det? Är du fortfarande med eller? Ja, nej. Det här var lite bättre offroad. Det var riktigt jävla bra offroad. Men då vet man det. Det. Du kommer märka. Nej, för i helvete, var onödigt. Åh, jävlar. Vad skulle du in där? Akta djuret nu.
Vilket djur? Ser du inte djuret? Såg du inte det? Det sprang rakt in i sidan på bilen. Hade ju... Åh! Jävlar! Det är som att köra en fucking skolåda! Har du tippat? Ja! Va? Men de är rätt hållbara! Jag voltar! Det kommer ett till djur. Ett till djur? Jag ser fan en hel jävla flock. Wop! What the fuck? Ja, men det här är sån här träning som vi behöver. När det inte är lag. De var rätt hållbara och stabila här. Bara lära sig sladda med den här så går allting bra ju. What the fuck kan man göra? Skulle du ut där och göra? Slår av lamporna, ser bättre ut. Wow! Vad nu då? Vänster upp här. Japp. Alltså de här förbannade jävla vildhundarna. Jag trycker alltid två i samma jävla törn nu. Hur många tar du? Ja du. Jävlar. Såg du dem eller? Ja. Ja, hur många plockar du? En. Ja, jag tog två. I samma jävla hjulsväng. Nej, i tunneln. Jag är rätt långt bak tror jag. Ja. Alltså där, man kör lite vingligare med den här bilen. Nej. Fan, den pajar. Vad fan, överlevde? Va? Ja. Hur fan kunde din paja? Har du paja eller? Ja, ja. Jag får ringa mig kvar. Ja. Tar vi en lagning på min och så betalar vi själva. Ja. Det kostar typ 5 papp, du vet det va? Jag får alltid billigare. Fan, kan du få billigare på allt? Vad fan har du gjort? Det är ingen jävla näbbmus du kör, mannen. Helvete! Jag voltar ju. Ja, men vad fan? Vet du hur jävla intryck den här är? Vad fan? Har du körkort eller? Helt seriöst? Shit! Fick nu det printpaketet alltså. Ja. Eller på krogen, jag började ju fundera. Snodde av någon annan. Hörru, kolla min. Det är meningen att man ska ha sådär fram, men du har inget. Vad har du gjort av lamporna? Lämnar du dem i garaget eller? Jag tror det. Ja men shit alltså. Jag tror jag har jobbat lite för länge och behöver lite mer sovpaus. Ja, jag ser det. Ser ju inte bra ut alls det här. Ja, ska du ha mössa vill jag också ha mössa. Ja, klart. Hela går, halva dricker alkohol. Trean kyss under en ambulans. Ja, det är du som är trean alltså. Japp. Eller så kan det vara så här att först sjunger du alla tre. Först gör du två. Och sen gör du ett, och sen kör du tre. Den tror jag på. Jag har ingen kommentar på den. Nej, jag känner det. Jag ser det här. Helvete. Så det är alltså så här en ambulans ser ut under till. Ja, tydligen. Helvete.
Ja, nej. Oj, jag råkade tappa ur. De måste ju skaffa en drive inspector så du kan få köra med någon alltså. Nej. Kolla på min ambulans. Helt seriöst alltså. Okej, Vad det är någon vet jag? jävla tomte som kört in i bak så att har jag passagerare där bak så får de luftkonditionering. Titta här. Ser du? Jag har skaffat luftkonditionering. Jag är inte skyldig till det, va? Nej, det är absolut inte du. Sen Nej. den är smutsig bara, men det är liksom inga fel. Men din ser ut som en jävla näbbmus. Men vad? Oj. Chefen har faktiskt sagt att man får försvara sig. Jag vet. Kom då. Nej, men jag måste fixa en ny taser så vi kan ha lite mer taserövning. Nej. Det är därför jag Oj, nej. använder min syn i helvete på dig. Jag vet att du har blivit av med den. Vad fan slåss du för? Har du fått svar Jag från slog i mekanikerna? luften. Häpp. Vill inte hjälpa dig. Du kör så jävla dåligt. Ja, nej. Men jag är rätt nöjd över min körning. Okej, jag körde på ett rådjur som sen ställde sig upp och sprang därifrån. Det var någon tomte som körde in i bak så jag fick luftkonditionering till patienterna. Ja, det är inte jag, inte jag. Sen tycker inte jag att det är så jävla farligt. Ja, det är en De liten andra buck. ambulanserna. Det är en liten buckla här nere. Det är väl det enda. De andra ambulanserna var lättare att köra. Ja, det är de verkligen. Du kunde verkligen dra en sladd i en kurva och klara av det utan Ja, problem. men de här känns stabilare här uppe. De har mer kontroll i den här Ja. delen. Vad skulle Om Leif man då? klarar av att köra dem, vi ser. Vet inte. Nej. Han bara stack. Fan, det händer ju alltid något när han är inne. Och kör. Det är helt intressant. Eller han kör ju inte, det är jag som kör. Oh. Det blir väldigt ofta teambuilding utan badkläder. Jag tror att jag ska ställa den här ambulansen och kanske åka med någon annan. Alltså. Hur tycker du? Eller och du vet, jag kör pang pang boom. Vänta lite. Du har fortfarande inte fått svar. Vad skrev du då? Nej. Va? Vad skrev du för något? Behöver en ambulans fixad, typ. Typ. Något ungefär så, typ. Men jag kan skriva ett bättre. Vänta lite. Vadå bättre? Klagar du på min svenska, eller? Visserligen är jag halvspansk. På telefonen när jag pratar med dig. Skaka på huvudet också. Okej. Ställer jag mig borta och gråter. Nej, men jag var bara ärlig. Sådär. Nu har jag skickat. Nu var jag ärlig om det här problemet, okej? Okay? Här är det. Jag Emilio. lyssnar. Jag Ja. sitter där och gråter. Ja, men gråt på du. Vad fan, när chefen får se det här, då kommer det bli ett helvete. Du kommer ju du, inte Jag få, får inte du, veta. det kommer vara Cameron som får köra eran bil alltså. Ja, men fan, jag skrev det att hej. Min kollega, han kör som ett jävla arsel. Så hans bil har gått sönder, så nu behöver han hjälp.
De vet att jag kör som en jävla kosmik. Ja, jo. Nu förstår jag varför jag och Leif får köra. Va? Käften! Ska du ha en snyting eller? Nej, jag skojar bara. Ge på bara. Ja, på väg, kommer ta någon minut. Vad fan sa han dig för? Vad sa du, hade du kontakter eller? Ja. Det ska han få fan äta upp när han kommer. Mm. Skrev du ditt namn då? Skrev du så här med vänliga hälsningar, Emilio? Nej, just det. Kanske glömde den delen. Mm, den delen kanske du glömde. Det skriver jag alltid. Ja. Till vem förresten? Det brukar jag göra. Nu har vi jobbat så jävla länge. Vad har du för nummer? Ja. Där är det. Nummer? Äh, 729. 76. 72976. Ja, klart. Kanske jag kan slänga iväg ett sms. Förstod du vem det var ifrån, eller? Nej, inte alls. Det är tur att vi är bra kollegor alltså. Shit alltså, så jävla. Ja, vänta tills Sabo får se det här. Det är roligt, jag kan visa filmen för chefen. Men då kommer chefen se det utanför spelet. Inte i spelet. Tekniskt sett så går ju den här räkningen på sjukhuset. Medan min räkning går ju på personligt. Jag tar den personligt också. Vadå, vill du inte? Vadå? Det är väl ingen fel på den där bucklan? Nej, inte alls. Den är som ny för fan. Ja, det ser var nylackad. Vänta, vart då? Nej, kolla. Du har ju till och med tappat halva saftblandaren för fan. Hur fan har du lyckats med det? Men jag har ju snurrat, jag har rullat runt. Men vad fan ska du, hallå? Det är ingen liksom jävla marsvin som snurrar runt, utan det är en ambulans. De här jävlarna ska man vara försiktig med. Försiktighet är inte mitt mellannamn direkt. Ja. Hur många rutor har du kvar då? Jag hör en bil. Det är inga. Har du något tillbaka? Tillbaka har du något? Vadå göm mig? Vi gömmer oss i bilarna. Alltså i bak. Kul. Men vad fan är det som är där borta? Vänta. Är det där rådjur eller är det pumor? Jag kan ta reda på det, vänta lite. Ja, spring du först, testperson. Fan vad synd att det inte var pumor! Ja, det var mycket roligt om man sprang fram till två pumor. De ville inte bli rådjursstek idag, så de sprang ifrån mig. Ja, jag fick svar. Håll ut, vi är snart. Tjena. Här.
Leffe. Vad fan är det? Vi är ute i skogen, alltså. Är du bra på att köra, Leffe? Nej. Men du kommer nog vara bättre än vad den här nissen är. Just nu. Du vet ambulansen, framdelen på ambulansen, just den är liksom det. Ganska rak, just eller hur? Leif, den är ju ganska rak. Nej då. Chassit. Nej, men framdelen, själva, ja. Ja, fronten, den är inte tillgående, så att säga. Ja, han är ganska fyrkantig. Den är ganska fyrkantig. Han ser ut som en jävla triangel eller en jävla näbbmus typ. Ja, vi körde i samma del. Han har inga rutor. Jo, bakrutorna är kvar. Ja, jag ser det här, ja. Ja. Eller ja. Tjena. Tjena, vilka bilder är den här? Är det svårt att se eller? Har du sett näbbmusen? Kom de dit nu? Det var ju evighet sen de körde från sjukhus eller från polisen. Nej, jag ska bli tala privat sen, Eddie. Nej, han betalar för den där bilen också. Så får du mig sen. Ja, han betalar för båda två. Lika bra att reparera dem. Jag har inga i lysen. Ja, men jag betalar dig sen. Jag betalar bara för min, fan. Jag betalar dig sen, så betalar du för båda. Så blir det ingen jävla krångel. Åh, din jävel, vilket trafikkast är utanför banken! Folk brinner och bilar sprängs. Så du menar att det var sådär den såg ut från början? Ha käften nu. Ja, ni känner ingen så här som lär ut hur man kör? För annars vet jag, min kollega behöver det. Nej, kyss nu, Arne. Tyvärr, men. Alltså, Eddie, jag blir lite ledsen när du inte sparar när jag skickar. Svarar du inte när jag skickar, men min kollega skickar. Nej, jag vill inte. Hur är den här bilen uppe här? Funkar bra, eller? Fan, den är riktigt god, den bilen. Bilen är specialbyggd. Ja, låter bra det. Du har någonting? Ja. Det blir dyrt, Teddy. Det blir dyrt. Skojar du eller? Ni löser det, grabbar. Ja, ja. Vad var det nu då? Alltså, Eddie. Men det är på två bilar ju. Det är på två bilar, inget konstigt. Ni är utanför stan, så det blir dyrt. Ja, men självklart. Gå till och betala, så ni löser det själva. Självklart, självklart. Ta hand om er. Samma. Hur mycket ska jag betala? Jag fick en räkning på 10. Ja, vänta då. Men du behöver inte betala hela, hallå? Så. Det är ganska enkelt. Din var mer förstört, därför betalar jag bara 3. Det är lugnt. Jag vet. Nästa gång är jag som åker dit. Fan, nu kanske man har lysen då. Ah, kolla, de funkar. Vågar man köra här nu? Damerna först, kör du. Vad sakta du kör. Oj, dit ska vi inte in. Nej. Nej, de skjuter där inne. Du åker rakt fram nu. Rakt fram. Höger. Va? Höger. Vadå höger? Åk höger ner. Skojar du eller? Nej, men allvar. Kom igen nu. Du kör rakt ner offroad. Ja, kör nu. Kom igen. Dum jävla, han gjorde det också. Jag tar den här säkra vägen medan du tar den där då.
tog du vägen? Nej! Gjorde du det? Ja, du är ju galen. Alltså, bron kom ju där, för det var skitsmalt. Ja. Jaha, hur gick det med bilen då? Du vill inte se. Vi åker och lämnar in den då. Om jag kan komma härifrån. Sopa. Så fan. Jag trodde du skulle komma efter. Nej, jag är inte lika dum i huvudet. Kolla, kolla. Fan, nej. Inte okej okay, alltså. Var det ditt fel? Jag åkte ju där, bara som du sa. Ja, du ska inte lyssna på mig, jag har ju sagt det. Du kan inte lyssna på allt jag säger. Åh, jag klarade hararna, men det var fan inte mycket till. Ja, jävla nära. Ja, då tar vi den andra vägen då. Vänster. Jag måste lämna in den här. Alltså? Ja, då tar jag ut en i. Alltså Leif, det är tur att man har GoPro i cammen med sig i bilen. Så man kan visa bossen vad han har gjort. Ja, jag får använda den muten. Han kanske ska betala nästa hyra. Typ. Men det är här vi ska in. Satan. Jag vågar inte köra med den här. Jo, kom nu. Det är bara att köra snabbt. Oh, jävla. Försiktigt. Jävla hund. Ja, jag var nära på klipparen. Men vad fan, körde du neråt nu eller? Ja, bara följ vägen, den lättaste. Kommer du förbi en Humvee så vet du vart jag är. Ja. Går en jävla Puma här vid vägen så får inte fel på bilen. Det skulle jag förvåna när jag får det också. Det är här vi flög va? Ja. Oh! Vi har inte kommit dit än. Jag är där nu. Aj, satan. Nej! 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 Fan! Du har GoPro så jag kan visa chefen vad ni håller på med. Vem skulle prata med chefen sa du? Vi håller käften båda två. Du vet om de kan inte bärga den i vattnet. Så är det ingen idé du skriver. Vad fan gör jag med den där då? Ja, du får låta den vara. Men det är ju för fan bevismaterial ju. Vilken jävla kurva. Men de måste ju komma och ta bort den. Jag står där mitt ute ingenstans så jag måste bara glömma. Fast de kanske kan rädda den. Den är ju inte helt under vatten. Beckas var helt under vatten, hennes bil. Där sitter du fint. Vad fan, jag kommer ju. Ta bort trädet så jag kommer upp. Jag fick bara ta ut 7 ambulanser innan jag fick en orange. En orange? Ja, vi får åka samma då. Ja, vi måste ju ringa bärgaren. De kanske kan fixa det. Ja. Se till att den kommer med en flakflätad eller med en helikopter. Det här kommer bli dyrt. Har du sin tur så länge?
Fan, jag måste ju snart ner och så bygga vår tjänst. Kommer du ihåg vad jag sa? Precis innan vi åkte där borta. Vad det var där borta. Innan du tog kurvan. Akta, det är ett djur där. Ett kattdjur. En puma. Ja. Den är där borta. Mm. Och vem var det som skulle ha sönder bilen då? Och just det, det var du ja. Men det, alltså, som sagt, det här är den enda jävla vägen i hela jävla stan som jag har problem med. Ja. Leif, det är ju den här vägen vi åker och försöker fixa hela tiden. Hör du, stäng av din bil? Vill inte. Jag var det upp en sväng innan, men chefen lurade upp mig till 7,5 minuter och suttit ut. Ja, det är en på väg. Fan, de är snabba när jag skriver. Nu måste ni börja sköta er igen när vi snart kommer Dragan tillbaka från sin SFI-kurs. Vem är det? Det är en av polisen. Men jag sköter mig bara att när vi åker ut på såna här grejer så är det ju lätt att bilen går sönder. Jag menar, han är jävla, han plockade mig på otillåten parkering, kostat helt dragen linje och... Och att jag körde mot rött, tror jag det var. Jo, men du kör ju mot rött, jag stannar ju vid rött. 90% av tiden i alla fall. Ja, jag med. Ja, du är 70% av tiden. Jag är i tjänst. När jag inte är i tjänst så stannar jag aldrig. Cameron stannar också mot rött. När det är röda hus. Ja, precis. Vänta på ett grönt. Hon kör ju alltid med blåljus. Så hon behöver ju aldrig stanna. Ja, nej, det här var den finaste parkering jag någonsin gjort. Men du sätter du fiska också. Ja. Men det roliga är när du hoppar ut från bilen så är det sånt där ljud så att du ska dyka i vattnet. Jag vill fan inte dyka där alltså. Hoppa inte på bilen igen. För nu var den på väg ner i plurren. Jaha. Är det en helikopter? Ja, hon kommer med helikopter. What the fuck? Den är inte dålig den helikoptern då. Ja, det är ju för fan ambulans eller mekaniker. Ja, precis. Jävlar. Den där var ju tung. Ja. Det här går vi kosta. Ja, men det är det värt. Det hade ju varit lite kul om man råkar krascha den här helikoptern. Det var ju fan bad. Det ser ut som att det är en jävla... Du vet, en sån här... frill på den, du vet. Sån här... Råka billig frilla. Jonathan. Vi kan ta det om en stund. Jag ska ha lite här. Vänta lite. Det där var ju fan bad. Tjena. Det där var ju coolt. Har du lust att laga den där? Och så ger du en... Ja. Personlig räkning. För jag vill fan inte ha den där på sjukhuset. Okej. Okay. Det var mitt fel. Jag hann inte med kurvan där. Behöver den dina bästa. Fan, vilken tur att jag tog helikoptern då. Ja, men det var ju därför jag skrev. Ta något som kan bärga upp den ur vattnet. Ja, det sa inte min chef till mig. Ja, okej.
Jag såg bara att ni var långt ut av helvete, så jag bara, jag tar helikoptern, går snabbare dit. Ja, point. Jag har du. Det där då? Haha, du sönder rutan. Vad fan hände med rutan då? Vad hände med rutan? För mig gick den åt helvete när du öppnade dörren. Ja, jag provar att laga den igen då. Satt för kvisser eller? Jag igen den för hårt. Nej, jag tror det var när du öppnade. Vad fan? Det är för stark alltså, Sebbe. Ja, jag vet. Det är lite fan. Kunde jag lyfta upp bilen i vattnet istället? Ja, men eller hur? Jävla Hulken. Jag hade inte trädet stått där så hade jag nog kommit upp faktiskt. Ja, så där. Klockrent. Nu så. Åh, vad kommer det här kosta? Ja. Ja, det här är den värsta vägen att köra, så jag håller på att träna på den lite. Ja, sådär. Kanon. Det måste vi alla öva på. Ja, ja, vi har precis som nya ambulanser också. Så vi... De är lite svåra att styra. De, ja, de andra klarar sladden. De här har lite bättre bromsar och bättre grepp. Men de klarar inte av att sladda, så det är lite svårt. Vi fick dem idag. Ja, jag gillar dem. Ja, min i alla fall. Han ser ut som stryk. Den bakom mig. Ja, jag gillar inte färgen. Ja, det är ingen. Leif pratar om en orange, jag vet inte fan. En orange? Ja, ja, det olika. Finns fyra olika färger, tror jag. Nej, jag tror det bara finns tre. Ja, okej. Okay. Jag vet inte. Okej. Ja, tackar för att du kom och hjälpte till i alla fall. Ja, då. Det var sjukt grymt. Bra jobbat. Hörs. Ja, kör försiktigt. Ja. Nej, jag har den där killen eller, vänta, bakom mig. Ja. Ta min också. Det är fan lika bra. vilka ranker vi har. Du kommer in som... Jag skriver upp den här på ambulansen, eller? Nej, jag tar den privat. Nej, de har ju blivit så himla hårda med att vi bara får ringa er och ta det på ambulanskåren om de går helt sönder. Men jag kände att det här var mitt fel, så då ville jag ta det. Ja, det är vi som är ute och leker här. Ja, precis. Det är vi som är ute och tränar, så då får vi ju stå för kostnaden. Ja. Nej, det var ett annat om chefen hade beordrat oss ut. Tackar. Kanonmannen. Ha en bra kväll. Ta hand om det nu. Eller dag, eller vad det är för färg. Solen blir upp eller ner. Ja, vet du fan. Ja, ja. Du ser väl det på vägen tillbaka. Med. Ja, tja. Ja. Ja, kanon. Vad är billigare för mig än den räkning du fick? Betalade du 6 eller? 8. Jag fick 6 nu. Ja, men vad fan, han hade ju helikopter. Ja. Och vi har inte fått ett larm under hela tiden. Det är helt sjukt. Kör full fart nu. Ja. Är du god? shit. Jag visste ju om det där. Därför slöar jag ner. Out of character. Jag har... Oh jävlar, den var en fågel. Out of character. Jag har en fråga i chatten. Vilka ranker finns det inom ambulansen? Vad är det första? Vad frågar oss? Ja, vad är det? Fast jag kommer inte ihåg vad den första var. Det var ju typ ambulansman eller något. Nästa är medicin och den tredje är chief of medicine eller något sånt där. Och den fjärde är chef. Nej, det finns för fem. Den första är paramedic och jag tror det finns fyra. Ja, och sen är det medicin och sen är det chief of medicine tror jag. Och sen är det chef. Kan vara så.